The Jinx. Hallå, hallå! The Jinx och välkomna till den stora grottan. Det är där det händer, hörni. Det är där det händer. Hörni, idag så ska vi göra lite roliga grejer. Ni ska få se. Oh, vad hände här? Oh, trädet. Vi ska ta ner det här idag. Jag tror vi gör det direkt. Vi behöver inte ha det här nu. För att det anledningen till att vi gjorde detta från början var ju att vi skulle få potatis eller något, men äpplen. Men de äpplena behöver vi inte ha längre. För att vi har ju den här. Och den här vet jag tusan. Jag tror vi ska sätta ner den i marken här. Precis där vi har den. Undrar om att vi ska göra det direkt. Jag tror vi gör det. Idag så ska vi... Och de här kan vi också ta bort. Fick bort allihopa. Och sen kan vi ta bort de här. Då ska vi se. Det vi behöver göra är ju faktiskt att gå ner med den här. Jag tror det går fortare med den här. Vi behöver ha ett steg ner här så vi kan ha dem i marken. Frågan om att vi ska ha gräs under. Jag tror vi ska det. För då behöver vi ha två stycken. Kommer gräset växa ner två steg? Nej, det kommer den inte. Så det vi får göra. Vi får helt enkelt gå och liksom räkna uppifrån och ner helt enkelt. Det är mycket helt enkelt. Då känner jag nu. När jag sa det där. Men om vi gör så. Och sen sätter vi... Vi behöver ha en kista. Så. Där. Så. Där ja. Så. Vi sätter upp en liten kista. Ni ser, jag har gjort lite grejer här ju. Men först vill jag lägga in de här. Allihopa. Så vi kan liksom plocka upp resten av skiten här. Där. Fick vi upp allting nu? Det fick vi. Då har vi den. Den ska vara där. Och sen ska vi ha den här lilla... Vi ska öppna de här idag. Jag tror jag sa det förra avsnittet också att vi skulle göra det. Men ja. Nu ska jag se. Kan vi få... Där. Perfekt. Och det är precis så vi ska ha det. Den kommer sprida sig under här sen. Vi måste ha mer dirt. Jag vet inte om vi har mer dirt. Dirt. Det är 3, 4, 5. Det är drygt 2, 3, 4, 5. Det är 7 gånger 7. Det är 49, 48 stycken dirt. Nästan en stack. Vi skulle kunna ta en stack utav den där gravelen. Och sen ska vi kunna smacka ner det här. Om vi inte redan har massor med dirt. Jag är väldigt osäker på den punkten. Vi sorterar den lite. Ser inte bättre ut faktiskt. Har vi några diamanter? Vi ska ha diamanter. 53 stycken. Vi tar två sådana. Och sen tar vi den. Och sen sticks. Nästan 100 på att vi ska ha sticks där. Två stycken. Så! Där, med det här så tror jag att vi ska kunna göra lite dirt i alla fall. Vi gör en sån, så vi får en sån. Sen tar vi den här. 1, 2, 3, 4, 5. Och sen tar vi den. Två. En av dit. Och så. Där. Jag tror att det är allting, va? Jajamän. Sen tar vi den här. Så. Oh yeah. De där kommer regna upp igen. Men vi fick våra dirt i alla fall. Och det var precis det vi ville ha. Nej, men det här kommer bli riktigt mycket bättre faktiskt. När vi har ett så här. Så, tar vi dig. Och sen brukar det gå ganska fort. Man gör så här. Inte idag. Niche today. Jo då, nu börjar den sätta igång här. Oj! Det vi ska göra idag, det är att vi ska sätta igång med refined storage. Jag är trött på den här kistan. Och jag vill ha någon annanstans att lagra mina grejer.
Den här kycklingen förresten, den som vi hade i förra avsnittet, han har genererat lite grejer till oss. Och då, lite av det kommer vi behöva ha idag. Vilket är rätt kul. Bra. Sådär. Ish. Yes. Så ja. Och gillar ni detta så glöm då inte trycka en tumme upp. Ska vi ta ett like-mål idag? Det var länge sedan. Hörrni. Ska se. Så. 250 likes. Kan vi få det? Mm. Vi satsar på det. Satsa på det. Sikta på det. Så. 250 likes. Det var länge sedan. Så. Då ska vi se. Om vi tar de här då. Vi behöver ha lite mer sivs då ju. Och sen lägger vi dem på marken så här. Jag tror att de kommer sprida sig under här. Nej. Nej, nej, nej. Det där var inte bra. Så många ska vi inte ha. Vi ska ha 5x5 bara. Och 5x5 har vi här. 3, 4, 5. Så. Kan vi köra den här på dem? Det kan vi inte. Icke ett mög. Så. Jag tror det ska bli en över i och med att vi hade ett hål i mitten. Och så då behöver vi ha en siv. Hur gör vi en siv nu igen? Vänta, vi kan ta en här borta så länge. Den. Så, och sen smackar vi ner den där. Och sen ska vi ha... Vi behöver ha mer dirt. Känner jag nu. We need more dirt. Vi har... Gör så. Vi gör en snabb runda till. 1, 4, 5, 6, 7. 7 stycken. Så. Där. Det går fort att göra dirt när man har kul. Eller hur? Så. Varför gjorde vi så här? Men... Det här blir ju mycket, mycket bättre när vi får dit de här med nu. Så. Ja, det där kan jag off-camp sen. Förutsättningen är att vi ska kunna gå liksom utan att hoppa och allting där. Så det är bra. Nu ska vi se. Vi behöver göra refined storage. Refined storage, ni som inte vet, det är att man lagrar saker på diskar. Så det behöver vi göra. Vi behöver göra en sån här. Så då behöver vi ha järn och kvarts. Jag tror vi behöver 2 block till där. I den. Om vi då tar lite kvarts. Jag tror vi ska ha lite mer järn. Då har vi där. Vi kan skicka in allt här. Så. Där. Kvarts. Vi ska ha rätt mycket. 3 stackar eller någonting. Där, så. Jo! Den här. Vår maträtt. Som jag försökte göra. Den här. Det är cooked apple. Jag vet inte vad jag höll på med innan. Men den där funkar i alla fall. Cooked apple ger oss väldigt mycket mat. För väldigt lite pengar. Som är... ni ser här. Om vi tittar på den. Så ger den oss 4 stycken mat och 60 saturation. Och det är bra. Det är jättebra. Då ska vi se. Om vi kan göra såna här. Och jag tror det att vi ska smälta såna bara. Men om vi gör 32. Hur mycket järn har vi här? Om vi gör 32 så. Där. Då har vi järnen i alla fall. Jag känner kanske att det är vanligt järn, så, där. Så vi har dem där och leka med, och det är helt utmärkt. Sen så ska vi ta, göra så vi får lite såna silikonisa. Så då har vi dem, vi har dem, vi behöver göra en sån här. Så det är den kistelstone vi behöver göra, så vi behöver ha en sten, så vi kan ta en 2-4. Eller funkar det med en sån? Oklart. Där. Den funkar. Och sen behöver vi göra... sen behöver vi dem.
Sen behöver vi ha en sån här kniv, tror jag. Som är här, en sån. Så det är sticks och två såna här. Och fördelen med det här sen, ni kommer se sen, det är sjukt bra med de här. Så vi behöver ha vi behöver ha redstone. Vi har lite redstone. Vi gör ett par stycken faktiskt. Jag tror vi gör det. Vi gör ett par stycken. Det kommer alltid behöva sen. Så det är de här. Så vi gör en. Två. Tre. Fyra stycken gör vi. Så då har vi. En, två. Vänta lite nu. Vad saknar vi nu för någonting? Då tre. En, två, tre. Så. Där ja. De här ska vi koka upp. Där vi var. Ja. Så. Äpplen kan vi ta. Och då får vi de här guld advanced processors. Och anledningen till att vi gjorde så många. Det var ju för att. Nu ska vi se. Det här är en controller. Boom. Bam. Där har vi en controller. Sen behöver vi ha någon slags generator för att generera det här. Generator. Och då finns det någon som heter Kulin, den här. Så den behöver ha en sådan här. Vi behöver göra en sån. Så vi behöver ha en. Det la jag fasen in här för en stund sedan. Där har vi en sån. Vi behöver ha lite mer redstone. Där vi tar all red som vi har. Så och sen en sån. Får vi fyra stycken. Vi behöver även ha en ugn. En ugn. Där. Så då borde vi kunna göra en sådan. Och det är en vanlig generator. Sen behöver vi en cooked fish. Har vi någon fisk? Jag har ingenting sånt. Vet du vad jag gör? Vi skulle kunna öppna de här så länge. Som en liten mellanakt. Då ska vi se. Vi börjar med en rare loot bag. Då har vi magma slime och... Oh! Den var nice. Koppar ingott. Vad har vi här? Uncommon. Och led. Vänta lite. Får vi en kokt fisk på den? Kokt salmon. Funkar det med en på dem? Intressant. Vi behöver ha lite sån. Och vi behöver ha lite såna där. Och då är frågan, kan vi göra, vi missar, vi måste ha en fisk där, eller? Där. Undrar om det funkar med en sån i mitten. Så vi behöver ha den där, och sen en sån runt, va? Vi behöver ha en till. En stycken till. Det. Så. Kan vi ha sån tur att. Det funkar inte. Ja. Då ska vi se. Vad kan vi göra då? Om vi. Gör så här. Att. Vi tar strings. En, två. Jag tror den är så här, va? Så, nej. Det är en stick till. Den är ju en, två, tre och en sådan där. Så. Jag gör så att jag drar och fiskar.
Så, då ska vi se. Vi har en raw carp. Den borde bli en fisk. Det blir den. Perfekt. Nu, mina damer, ska vi ha allting. Nu saknar redstone. Bara för att göra in redstone i den här. För att få plats. Vi tar ut mina äpplen igen. Jag tror till och med att jag slängde in en sån här till. Och våra redstone. Så nu har vi där. Mm-hmm. Nu så har vi quartz, järnen där också. Så, jag tror det var allting. Nu. Så har vi den. Perfekt. Nu borde vi kunna sätta den här. Den här ska vi kunna ladda med såna där till exempel. Vilket gör den här dra igång. Få ström utav äpplen. Och det frågan är mycket den laddar upp när den här är full. Kan vi se det på de här hur mycket det är? Där. Stack. Nej. Nu ska vi se. Det är ju ganska mycket ändå för ett litet äpple. Då har vi fortfarande första äpplet igång. 16 och 32. Det är ju 42, 40. Ah, helt okej. Då. Så ska vi ha ett sätt vi kan lagra de här. Och då har vi Refined Storage. Vi tar bort storage där. Vi har en som heter. Vi måste ha en disk. Inte disk manipulation. Vi behöver en disk drive. Då har vi det. Så då har vi chest, machine och sån där. Jag tror att vi har allting på den, va? Utom. Den va. Så då saknar vi den igen. Eller såna stenar. Där tyckte jag så. Där. Bra. Så då kan vi ta en sån. Smack. Och så. Där ja. Den med såna runt. Och sen var det en. Nu åkte de ut av mig. Ni ser. Springer fram och tillbaka så här. För att hämta ut saker. Det gör mig jätteledsen. Den. Så vi har en kista. Vi har en sån. Vi kan göra en sån. Den här gör nu att vi kan sätta den där. Den här får också grejer. Nu borde vi kunna plocka de här som vi fick i en quest en gång i tiden. Fyra såna. De håller väldigt mycket, fyra såna. 2, 3, 4. 250k stackar tror jag det är. Så nu behöver vi ha en grid controller. Grid crafting grid. Den. Så vi behöver göra en grid först. Och då behöver vi ha. Måste det vara rött? Nej. Glas. Har vi glas? Jag för mig att vi ska ha glas. Jag tyckte jag såg glas där. Bra. Så. En sån. Oj. Har vi en sån? Lade vi in dem här, eller? Den, vad är det den? Quartz, pufferfish och pumpkin seeds. Vi har dem. Det här är den sista vi behöver ha. Så vi behöver ha construction core. Det är en basic. Det, just det. Det är de där. Har vi allting på oss för det? Har vi kniven på oss? Det har vi. Bra. Då börjar vi med. Det här är guld. Guld har vi här i. Vi har en hel sån. Why? vad är det mer vi behöver ha? Guld och red quartz och sådana. Så vi behöver ha en där. Så det är en. Två. Tre. Fyra.
5. Mm. Det där borde vi klara. Så, vi börjar med den här. Vi har inte glowstone. Vi har ingen glowstone. Men det ska vi ha där. Så, jag tror att vi ska ha allting nu så vi kan crafta ihop det här lite snabbt. 2 guld var det. Så vi börjar göra så. Den. Där vi missar dem. En. Och då måste vi ha mer kvarts. Så då gör vi så. Tar vi de kvartsen där. Smackar in dem där. Så borde vi få sådana. Vi kan göra så här. Utnyttja den här lilla krabaten också. Så. Då får vi dem där. De här kan vi göra till såna här. 8 stycken. Så. Och sen så tar vi den och dem. Då har vi 17 stycken. Det borde vi klara oss på. Där en. Och sen ska vi ha en. Vadå? En sån till. Bra. Då har vi 2 såna. De ska ju kokas. Sen ska vi ha en sån med glowstone. Och hur ser den här ut då? Med den. Med vanlig kvarts. Okej. Okay. Så en med glowstone. Inte den. Ingen sån. Utan vad är de då? Där. Är det inte så? den. Den. Ah. Den här ska ju kokas. Där. Så då får vi en sådan. En basic processor. I see. Och basic processor kan vi då ha till en glowstone. Och den blir en sådan. Och den ska vi ha en kvarts. Och då behöver vi ha en sån här till. Där. Smuk. Och har vi en kvarts i dig? Tackar! Min kära lilla höna. Så och så. Där tror jag att vi ska ha allting. Nej, vi ska... Var 2 stycken? Nej, det var en röd. Just det. Och de här ska grillas. Då får vi en. Och 2. Där. Nu så. Och då har vi inte en sån. Gjorde inte. Vi en... Ah, vänta. Vi använde ju den nyss ju. Så. Där, nu har vi en grid. Och sen ska vi ha en sån crafting grid. Den här. Och då är det egentligen bara en sån som saknas. Och då ska vi kunna ta 2, 3, 4. Och så gör vi så. Och då har vi den. Titta, nu ska ni se. Crafting grid. Boom, shakalak. Här! Så nu kan vi sätta den på den. Och nu har vi allting här. Så nu ska vi kunna slänga in allting vi äger och har i den här. Och då ska vi sortera det här på sorteringen på det som är mest. Och då fylls den med den här bara. Och det som är så finurligt också. Det är att vi kan flytta på detta. Så vi tar ut den där. Så gör vi så. Allting är nere nu. Så vi sätter in det här där. Så sätter vi culinaryn där. Så då har vi och diskkontrollen. Den skulle vi kunna sätta där. Så länge i alla fall. Men vi har den där. Eller behövs den synas? Behövs den synas? Har vi någon cable? Kan vi göra en cable? Refined. En sån. Hur gör vi den? Quite clear glass. Cable. Vi går hit.
Vi har ju lagt in allting i den här ju. Okej. Okay. Då gör vi så att vi sätter den där så länge. Crafting griden där. Vi tar diskdriven där och en den så. Och den går ju ner nu i ström. Vilket gör att vi skulle behöva ha en sån här. Smacka in dig där. Men när vi lägger in dem där nu så får vi upp allting här igen. Vilket är smaskigt. Så nu borde vi kunna ta allting som vi har i den här. Så här. Och sen smackar vi in allting så. Där. Och sen... Oh. Och det bästa med den här också, det är att man kan crafta ifrån den här. Vilket är helt underbart. Ni ska få se alldeles strax. Så. Så låt säga vi vill ha en ett svärd till exempel. Så kan vi crafta upp svärdet från den här. Vi behöver liksom inte använda något annat. Nu är det inte så mycket kvar här egentligen. Men ni ska få se vad jag menar med alldeles strax. Men vi har den som är bakom oss som vi börjar med, den siven. Vi ska autocrafta upp en sån. Och nu börjar strömmen ta slut. Ser ni det? Men då kommer räddaren till i nöden. Den här. Smack. Så. Och jag tror inte det är mer den här sen. Det är bara en liten sån där. Så, boom. Den. Det är den sista. Så. Och nu har vi allting i vårt system. Den är uppladdad, vi har allting här. Nu saknar vi en sieve. Så då kan vi bara gå in här. Skriva. Vi har en sieve där. Vänta, satte inte vi dit en sieve? Det gjorde vi. Vi behöver ha de här iron. Där. Och då, den här kommer det saknas en utav. Då kan vi liksom crafta upp från systemet vad vi vill ha för någonting. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Och där, så. Mm-hmm. Kolla, det blir ju så bra. Det blir så bra som man blir tårögd, hörni. Så, och så, och så, och så. Där. Det räckte. Saknas vi inte någon? Det gör det inte. Annars hade vi kunnat gå in så här. Till exempel Iron Mesh, till exempel. Den ska vara synka med så. Mesh. Då hade vi kunnat ta den här, boom. Klicka in den där och sen bara lyfta ut den. För då tar den grejerna från vårt system. Det där är underbart. Den här kan vi nu ta bort. Helt officiellt. Så. Tack för den här tiden säger vi då. Så. Och sen ska vi ha lite sten. Så vi kan stänga igen där. 6 stycken. Vi behöver ha mer. Grilla upp de här säger jag. Så. Och vi kan ta de där med. In dem i systemet där. Och sen smäcker vi in med såna där. Och skulle det då vara att det här tar slut. Då är det bara liksom att göra nya äpplen i den där. Och sen trycker vi igången. Tills vi har en 48 RF 164 tick. Och hur är det med de här? Står inte. Där, det står inte det heller. Fuel time. Ja, men det funkar i alla fall. Så, då borde vi ha ett gäng såna där. Nu kan vi stänga till här. Hoppsi daisy. Ingen kan tro att det har suttit en kista där innan.
Vårt system är här nu. Så. Där. Och jag fyllt det till 2% bara. Det är så fantastiskt. Det är så fantastiskt. Hörrni, gillar ni avsnitt idag? Glöm då inte att trycka en liten tumme upp. Glöm att kommentera och prenumerera. Ah, vad hände där? Så ses vi i nästa avsnitt. Ha det bra. Hejdå!